Erik Persson, fightplay.tv, står med Dexter Dylan Wallin. Dial Wallin. Dial Wallin. Vad säger man efter en sån match? Ja, vi vill bara tacka och ta emot det, antar jag. Det small på väldigt bra från båda håll i början. Var du orolig över att du skulle bli knockad? Ja, det var jag i så fall redan in. Jag väntade mig en liten sån här match, kan man säga. Så orolig. Jag visste att det skulle bli en sån här match redan sen när jag tog den, liksom. Så orolig vet jag inte, men visst kunde det nog varit jag också, om man säger så. Hur bygger du vidare på detta? Jag vet inte. Det kan vara svårt att... Det är fler matcher. Ja. Det är liksom nu kort in på en match och ja, man har inte så mycket tankar i det, kanske. Men man... jag har jättebra träning där jag är och allting, så det är bara att träna vidare och ha hur många bra sparringpartner som helst just nu, så det känns ju bra. Vad tar man med sig efter en sån här match? Som kort men intensiv? Kort, ja. Att jag kan slå hårt. Uppenbarligen då. Det är det jag vet nu. Som sagt, aldrig haft en clean knock innan, utan bara TKOs och sånt. Så det är kul att veta att man kan göra det enkelt för sig ibland också. Ja, men grattis. Yes. Lycka till i framtiden. Tack så mycket.